Vi sitter här med Eddie, det är Michael Jackson-tema den här veckan. Det känns som ditt favorittema verkligen. Ja, det är det absolut. Och jag är glad för att jag har fått komma så här långt. Och skulle jag åka ut nu så skulle det ändå vara jättekul i alla fall. Liksom att ha fått sjunga det här, alltså på det här temat. Vilken låt ska du köra den här veckan? They Don't Care About Us. Varför det? För att jag vill visa mer stak och mer allvarlighet, och det kommer jag nog göra med den här låten. Du hängde ju löst förra veckan. Var det på grund av att du visade för lite stak, eller hur har du analyserat det hela? Jag tror det. Det var falsetten som gjorde att du stod där till slut. Ja, fast andra gången så att var det bra. Så det, nej men jo, men kanske så. Det kanske var så, men det här är liksom helt annorlunda. Det här är mer safe liksom nu för mig. Det här är liksom rätt plan. Speciellt med det här temat som sagt. Hur mycket dans kommer vi få se nu? Det är ändå Michael Jackson, man kan inte lämna dansen helt. Fast den här låten har nästan ingen dans. Det är mer liksom, du vet, mer stampa mer. Exakt, och mer liksom stake. Kan vi få se lite stake? Ett typexempel på hur. Så där visar man stake alltså. Exakt, så här. Jag ser mer ut som ett tjurigt barn när jag försöker göra det. Tjurig bebis, stake. Tjurig bebis, stake. Går inte.